Hej, idag ska vi prata om mönster och formler. Här så har jag skrivit upp en rad tal, 4, 7, 10 och jag skulle kunna fortsätta skriva samma stil i hur länge som helst. Det är en följd av tal och då kallar vi dem för en talföljd. I talföljden så har vi en rad tal och de kallar vi för element. Och för att vi ska kunna nu tala om vilket element vi pratar om så brukar vi också namnge dem. Och första talet i en talföljd kallas alltid för A med en liten indexetta där nere. Och i det här fallet så är det då vårt tal 4. Det andra talet blir då A2, kallas för 7. Och A3 kallas då i det här fallet talet 10. Så första elementet A1, i det här fallet 4. Andra elementet A2. Och tredje elementet A3 är 10. Många av de här formlerna talföljderna kan man då använda sig av att beskriva med hjälp av formler. Och det finns två olika varianter av formler. Den ena kallar vi för en rekursiv formel. Och i en rekursiv formel så använder vi oss av ett startvärde eller två startvärden eller flera startvärden. Och sen beskriver vi resten av elementen i talföljden med hjälp av de här tidigare värdena. Så om vi skulle hitta en rekursiv formel till den här talföljden så måste vi börja med att ange startvärdet. Och första talet här var ju 4, så det är vårt startvärde. För att komma till nästa tal, vad har vi gjort då? Om vi tittar på talföljden från 4 till 7, vad händer där? Ja, vi har lagt på 3. Frågan är det samma mönster sen? Lägger vi på 3 på 7 så kommer vi till 10, så det verkar stämma här. Vilket innebär att för att få det nte talet, till exempel talet 2 här, så tar vi då talet 1 och lägger på 3. Det vill säga n minus 1 där plus 3. Och för att kolla lite grann hur det här verkar fungera och stämma ihop då, så tittar vi här. Första talet har vi koll på. Det behöver jag inte skriva igen, det har vi där uppe. Men nu för att komma till det andra talet, det vill säga vi sätter n lika med 2 här. Så ska vi ta a, n minus 1 och n är en 2. Så då skriver vi 2 minus 1 där, plus 3. 2 minus 1 är 1, det vill säga vi ska ta talet a1, elementet a1, plus 3. Och a1 var ju 4. Så då skriver vi 4 plus 3, det blir alltså 7. För att komma till det tredje då, till tredje elementet här, så ska vi, har vi n lika med 3. Då tar vi a. Istället för n så är det en 3 minus 1 plus 3. 3 minus 1 är 2 så då står det a2 plus 3. Och a2 har jag ju räknat här. Det var ju en 7 plus 3, alltså 10. Och så vidare. Det som är lite bökigt då med den här rekursiva formeln, det är ju att om någon frågar mig om det är 2354 talet så måste jag räkna och kolla upp vad det 2353 talet är. Och det blir ju lite småjobbigt. Så att därför kan det vara i vissa fall då, beroende på vad vi ska göra. Men om det inträffar så vill jag ju kanske då kunna direkt beräkna det 2354 talet. Och det kan jag göra om jag har min talföljd beskriven med hjälp av en sluten formel. Och då ser ni att jag har skrivit upp vår talföljd igen här så att vi skulle se den. Och så har jag skrivit ut indexet n här. Det är ju index 1, det första talet, andra talet, tredje talet och så vidare. Och så ska vi då försöka hitta någon typ av mönster i det här. Där jag direkt bara till indexsiffran kan hitta talet 4 här. Eller med hjälp av indexsiffran 2 hitta talet 7. Med hjälp av indexsiffran 3 hitta talet 10. Och då kan man se här att ja, om jag tar 3 gånger 1, 3 gånger indexsiffran här så får jag 3 bara. Det fattas en etta. Om jag lägger på 1 så får jag 4. Och så kollar vi om det kan tänkas vara samma mönster i det hela här. Om jag tar 3 gånger indexsiffran 2, då blir det 6 och lägger jag på en etta så får jag 7. Stämmer med den också. Och så ser vi om det är samma mönster här. 3 gånger indexsiffran 3 plus 1. Ja, det blir 10. Det innebär då att om jag nu tänker mig att jag har det nte talet här borta. Så skulle jag kunna ta 3
gånger indexsiffran n och lägger på 1, så kommer jag fram till det nte talet. Det vill säga, våran formel i en sluten formel här, an, kan jag beskriva som 3 stycken indexsiffror plus 1. 3 gånger n plus 1. Och en snabb koll. Vi beräknar detta också då. A1, 3 gånger 1 plus 1, ja det blir 4. A2, 3 gånger 2 plus 1, 7. A3, 3 gånger 3 plus 1, 10. Och skulle jag nu vilja hoppa över några tal här och direkt göra beräkningen A, det tionde talet till exempel, så kan jag göra det, för då tar jag bara 3 gånger indexsiffran 10 och lägger på 1. Då får jag 3 gånger 10 är 30 plus 1, alltså talet 31. Så det tionde elementet i min talföljd är talet 31.